Vi har i alla fall den här presentationen idag som handlar om kritik mot cirkulär ekonomi och vad man kan lära av den. Det här är ett samarbete som Matilda kommer att prata lite mer om. Hon kommer att prata här om CradleNet. Välkommen in Matilda. Tack så mycket. Jag är jätteglad att presentera dagens ämne och ska bara snabbt berätta lite om CradleNet. Vi är ju Sveriges plattform för kunskap om och nätverkande kring cirkulär ekonomi. Och vi jobbar ständigt för att accelerera Sveriges omställning till en cirkulär ekonomi. Vi har lokala nätverk som exempelvis då CradleNet Syd och CradleNet Väst. Och jag, Matilda, sitter i styrelsen för CradleNet men är också verksam inom CradleNet Syd som verkar nere i Skåne. Och vill ni följa oss så kan ni ta del av vårt nyhetsbrev. Men man kan också följa oss på LinkedIn och Facebook där vi publicerar kontinuerligt nyheter kring vad som händer inom cirkulär ekonomi. Så, och då till dagens ämne. Idag så har vi ju äran att få lyssna på herr V som ska prata kring kritik mot cirkulär ekonomi. Jag är jätteglad för dagens ämne. Jag tycker det ska bli så intressant. Och jag jobbar ju med cirkulär ekonomi till vardags. Jag är hållbarhetschef på Godsinlösen Nordic AB och styrelseledamot i CradleNet. Och jobbar man med cirkulär ekonomi så kommer man ju ständigt i kontakt med begreppet. Och jag tycker faktiskt att för de senaste åren så har det nästan blivit ett uttjatat begrepp. För att vi pratar om cirkulär ekonomi överallt och alla jobbar med det och det finns överallt. Men vi som är insatta i det vet ju att det inte stämmer. Det händer jättemycket saker, jättemycket positiva krafter och vi blir bättre. Men vi blir inte bra utan vi blir mindre dåliga. Och det finns, jag tror att en anledning är att det finns väldigt många olika definitioner av cirkulär ekonomi. Och då resulterar det i att vi har ofta, att vi utvecklar lösningar. Men det är egentligen sånt som man har arbetat med jättelänge. Så att man kanske döper om sättet så att man säger att man arbetar cirkulärt. Men man ändrar faktiskt inte hur man arbetar. Och det tycker jag är väldigt provocerande. För att det finns bolag idag som säger sig ha cirkulära affärsmodeller. Men man har samma affärsmodell som man hade för 20 år sedan. Så att jag skulle vilja gå tillbaka till principerna för Cradle to Cradle. För att i grund och botten så handlar cirkulär ekonomi om att göra saker på ett hållbart sätt. Inte mindre ohållbart. Och inte heller mindre dåligt. Men det är ofta så vi fortsätter att göra och det är så vi fortsätter att driva hållbarhetsarbetet. Så att det är snart 20 år sedan boken släpptes, Cradle to Cradle, Remaking the Ways We Make Things. Och jag tycker att vi behöver ta ett steg tillbaka där faktiskt. Så vi behöver sätta en definition på vad cirkulär ekonomi är. För det är inte lika med ett hållbarhetsarbete. Så det tycker jag är viktigt. Sen tycker jag också att det är viktigt att vi utmanar begreppet. För att vi pratar alltid om cirkulär ekonomi som något väldigt positivt. Som lösningen på alla våra miljö- och klimatproblem. Men vi pratar väldigt sällan om svagheterna med cirkulär ekonomi. Vi pratar om möjligheterna oftast. Så det tycker jag vi ska liksom utmana det här. Och vågar man ens säga detta när man är en förespråkare för cirkulär ekonomi och driver arbetet framåt mot en cirkulär ekonomi. Men det tycker jag är väldigt viktigt. Och för det är ju så att designteorin i grunden fokuserar mycket på hur de återanvändbara materialen ska vara utformade. Men man har inte på ett tydligt sätt klargjort var materialen ska komma ifrån från början. Och Cradle to Cradle-principen utgår från det lokala. Men vi bör ju diskutera om det faktiskt funkar i en globaliserad värld. Och sen så har vi frågan om hur vi ska mäta cirkularitet. Som är en väldigt het debatterad fråga idag, vilket jag tycker är jätteviktigt. För vi måste kunna mäta det.
Så att det finns väldigt många frågor, det finns väldigt mycket att diskutera och jag tycker att det görs för sällan. Så därför är jag jätteglad och presenterar Hervé som forskare inom detta område och är expert. Så att jag lämnar över ordet till dig Hervé och du får presentera dig själv. Kör hårt! Tack så mycket Matilda. Jag heter Hervé Korvelek och jag är professor i företagsekonomi vid Institution för tjänstevetenskap, Lunds universitet, en institution som är i Helsingborg. Och jag har i ett visst antal år forskat om avfall och om cirkulär ekonomi. Det är så att det är väldigt många som lovordar den cirkulära ekonomin. Begreppet kom ut på agenda rätt så stark i början på 2000-talet när Folkrepubliken Kina organiserade sitt, kan man säga, långsiktig industriell planering kring just idén om cirkulariteten, åtminstone i orden. Sedan den fick en annan kraft när i början på 2000-talet med 2014 och 2018 som höjdpunkter den Europeiska unionen är i sin tur använt sig av den cirkulära ekonomi, denna gången för att strukturera industriell politik och miljöpolitik. Men under tiden har en hel rad andra aktörer anslutit sig och Förenta Nationerna till exempel, World Economic Forum i Davos har till exempel visat sitt stöd för cirkulär ekonomi. En aktör som har varit väldigt central i detta har varit Ellen MacArthur stiftelse som i samarbetat med en lång rad bolag, många av de globala bolag men även de mycket mindre har faktiskt gjort sig som en slags röst för språkare för cirkulär ekonomi. Lite grann som cradle to cradle fast på globalt sätt. Där är många företag, Google, H&M, Ikea till exempel i Sverige med Renault, Ragn-Sells återigen i Sverige, Suez visat sig att visat ett stort intresse för cirkulär ekonomi men även kommuner till exempel Helsingborg. Där Campus Helsingborg ligger, har visat ett stort intresse. Så det är väldigt många som lovordar. Jag är kanske inte lika optimistisk som du Matilda som säger att alla pratar om cirkulär ekonomi därför det är fortfarande väldigt många som inte vet vad det handlar om. Men inom vissa kretsar så är det ett väldigt hett begrepp. Men det finns många kritiska invändningar. Och det är de som jag kommer att försöka att ge ett urval, en presentation av idag och försöka att dra några läran. Vad kan vi lära oss av den kritik? Och då pratar jag om kritiska invändningar som kommer från den akademiska litteraturen. Jag är forskare, jag använder mig av vetenskapliga tidskrifter i detta. Jag har gjort så att jag har samlat nästan 100 av dessa artiklar som är kritiska röster mot cirkulär ekonomi och tittat på vad de säger och försöker att ordna detta i olika typer av kritik. Så det är det som jag kommer att visa. Den första kritik som kommer är att göra med den teoretiska grunden. Vi är väldigt långt ifrån E är lika mycket med MC2 när vi pratar om cirkulär ekonomi. Precis som Matilda nämnde, det är väldigt många olika definitioner. Många gånger så kommer dessa definitioner det är utifrån lokala lösningar som döps om till cirkulära. Till exempel börjar man införa någon slags form av separat insamling av avfall så plötsligt döper man om detta till ett bidrag till cirkulär ekonomi. Har man ett system när man börjar till exempel erbjuda en tjänst av reparation i samband med att man säljer till exempel kläder, döper man detta till cirkulär ekonomi. Har man till exempel ett system när kunderna kan hyra till exempel ett fordon istället för att köpa det, döper man detta om till cirkulär ekonomi. Så på något sätt är det väldigt svårt att veta vad vi pratar om när vi pratar om cirkulär ekonomi. Därför en del aktörer verkar till exempel innefatta hela delningsekonomi i cirkulär ekonomi. Och om man delar in hela delningsekonomi så det blir väldigt mycket. All form av uthyrning en del av cirkulär ekonomi. Då kan man till och med säga att ja, då i så fall hela hyresmarknad är en del av cirkulär ekonomi. Och då börjar man ställa sig frågan, men var går gränserna? Vad är det som är poängen?
Mitt personliga trick är att ställa frågan, visa med cirkeln. För att kunna komma åt dessa definitioner. Men det är en anledning att man har många olika definitioner, det finns många olika inspirationskällor. Det ekologiska kretslopp, det gamla kretsloppssamhället är till exempel tydligt en sån inspirationskälla. Där man har visat för idén att man ska inspirera sig av naturens kretslopp för att kunna bygga industriella kretslopp. Ellen MacArthur brukar ha en bild där man har någon slags symmetri mellan naturens kretsloppar och de kretsloppar, cirkulära kretsloppar som man ska bygga i en cirkulär ekonomi. Industriell ekologi, vaga till vaga, cradle to cradle då. Men även sådana typ av mer nischade begrepp som till biomimicry, när man försöker att designa saker och ting efter naturens modell. Som till exempel man tittar på hur vingarna för fåglarna, ur benen i vinglar för fåglarna är uppbyggda och vad materialet är fördelat i benen för att kunna till exempel designa om strukturen för flygplanernas vingar. Hela den här gruppen om cleaner production, och det finns en tidskrift som heter Journal of Cleaner Production som har varit ledande och producerat många artiklar kring cirkulär ekonomi. Den här idén om att man ska kunna omvandla dagens smutsiga industriell produktion till något som är renare. Observera att cleaner är bara någon slags grad. Ekologisk modernisering, den här idén om att om man har faktiskt en förbättring av olika processer så kommer man mer mot ekologi, så kommer man kunna ekologisera samhället steg för steg. Men det som är problemet med dessa många inspirationskällor är att de rör sig vid helt olika nivåer. En del av dem är på produktnivå, andra är på samhällsnivå, andra är på företagsnivå och konsumenter. De har olika utgångspunkter, de har olika mål. Och det gör att man vet inte riktigt vad det är som man pratar om. Vilket har gjort att bland annat inom forskning som man har betraktat cirkulär ekonomi som ett mycket vagt begrepp. Man har pratat om ett umbrella concept. En umbrella concept, någon slags paraply, det är någon slags form av skydd för massor med olika idéer som på något sätt ungefär som flera olika personer som skulle samlas under en paraply för att ta skydd och som täcker på det viset. Det mer kritikerröster har sagt en empty signifier, det vill säga det är ett ord som man kan använda i olika sammanhang men som egentligen tom, som inte betyder någonting, vilket gör att man kan använda precis som man vill. Precis det man vill. Det är det som kallas för floating signifier, det vill säga det fluktuerar, det flyttar runt och man använder det precis enligt kan man säga behovet precis då. Så att man kan till exempel använda sig av cirkulär ekonomi för att legitimera till exempel en reglement för exempel för återvinning eller till exempel att man har vaga planer för ett återtagssystem inom någon industri. Det är en patch, någon slags form av lösning, någon slags form av tillfällig lösning på en ekonomi som visar ändå väldigt tydliga sina gränser när det gäller ekologisk hållbarhet. Man har till och med pratat om en politisk legend, någon slags form av myt som diskuteras och som är någon form av referenspunkt men som har ingen verklighetsförankring. Det är någonting som folk kan förhålla sig till ungefär som en legend här, det vill säga någonting som hjälper folk att skaffa sig mening över vad som händer men inte nödvändigtvis utan att göra anspråk för att vara en sanningsenlig berättelse. Och det är faktiskt rätt mycket så, som jag ser det, att anledningen till att cirkulär ekonomi är så framgångsrik, är det så flexibel? Är det så vagt? Att det betyder så många olika saker. Det betyder att det kan dyka upp i många olika sammanhang utan att man behöver vara enig över vad det handlar om. Så de svaga teoretiska grunder är den första punkten. Sen är lite mer problematiskt är att det cirkulär ekonomi många gånger har påpekats att strida mot etablerade lärdomar. Till exempel, och då är jag inte riktigt hemma därför jag är inte fysiker utan företagsekonom, men en rad författare med bakgrund inom teknik har visat på att termodynamiska lagar om system säger att alla system brukar energi, konsumera resurser och producera avfall och att lova att man ska få avfall att försvinna och att man har resurser som ska kunna gå i någon slags evig cirkel, evig kretslopp är någonting som strider mot termodynamiken. Och det är faktiskt väldigt så intressant
att kritiken som grundar sig på termodynamiken för in behovet att ta hänsyn till energi. Därför detta är ett stort frågetecken. Varifrån kommer energi som ska driva en cirkulär ekonomi? Det vill säga, för att kunna få saker och ting att gå i cirklar, precis som när man behöver energi för att trampa på en cykel, så behöver man energi för att få en cirkulär ekonomi att fungera. Varifrån kommer energi att komma ifrån och vad kommer att hända med avfallet som följer från energi? Men detta närmare från det området som jag kommer ifrån, samhällsvetenskap, så man har också visat inom samhällsvetenskapliga vetenskaperna att all produktion, konsumtion och avfall är inte enskilda företeelser. De är istället totalt inbäddade i stora institutioner, en lång rad värderingsprinciper, lagar och andra vanor som i sin tur är väldigt svåra att förändra. Att den cirkulära ekonomi kommer i en befintlig värld och att om den cirkulära ekonomi ska kunna bli någon slags ledande så betyder det att det måste på något sätt övertrumfa, göra sig av med den världen som finns idag. De rätt så stora och tunga samhälleliga institutioner som gör att samhället fungerar idag så som det fungerar. Närmare från tekniken, när man har också nämnt att cirkulär ekonomi i sin hyllning av cirkulär ekonomi är negligerat materialvetenskapliga kunskap. Om att till exempel materialet som kontamineras i samband med återvinning inte har samma egenskaper, inte har samma kvalitet. Att materialet blir sämre, en del material blir sämre, bland annat biobaserad materialet blir sämre för varje gång som man använder det och ännu mer när man ska återvinna den. Att det finns hela tiden förlust, att det finns en spridning. Att till exempel en del materialet sprids i så små mängder att det är teoretiskt möjligt men praktiskt omöjligt att få dem tillbaka. Att till exempel en del silver försvinner varje gång som man borstar tänderna till exempel i avloppet. Den silver går inte praktiskt att fånga tillbaka. Den finns i för små mängder. Och det är samma sak med en del värdefulla metaller i elektronik. Till exempel i LED-lampor där det krävs tons av återvunnet material för att återvinna några få gram. Så det finns någon slags materialvetenskaplig kunskap som är väldigt ofta mycket nära hur man faktiskt använder material. Som säger att det finns många tekniska hinder till en cirkulär ekonomi. Rent allmänt det finns kanske en övertro på förmåga hos nya lösningar att ersätta gamla lösningar. Man har sett att i innovationsforskning många gånger att gamla lösningar lever kvar, åtminstone en längre tid. Att det inte är så att nya lösningar ersätter över dagen gamla lösningar. Så på det viset finns det mycket som pekar på, mycket som säger att linjära lösningar kan mycket väl existera lång tid framåt parallellt med cirkulära lösningar. Och då är frågan om cirkulära lösningar blir den lösningen som anhängare till cirkulär ekonomi förespråkar. Och ytterligare problem är att i dagens samhälle det är väldigt stora mängder material som är lagrade i produkter, i konstruktion, infrastrukturer. Och den cirkulära ekonomi är ingen riktig svar på detta. Den har svar på de som man ska bygga nu. Men hur ska man svara på det som redan är befintligt, som redan finns detta? Ytterligare två saker är att det är väldigt tyst om så kallade återverkningseffekt, så kallade rebound-effekt. Det vill säga de besparingar som man gör kommer att göra det möjligt för till exempel råvarupriserna kanske inte fortsätta gå upp i priset. Det vill säga att om man börjar använda sig mycket av återvunnet materialet, så pass mycket därför man har väl fungerande cirklar, kan det innebära att råvarupriserna går ner och då i så fall kommer vissa aktörer att plocka dessa råvaror eftersom den blir billiga och göra någonting av detta. Så det finns också en fråga om rebound effect. Det är inte bara en fråga att säga att vi återanvänder produkterna, vi återanvänder materialet. Det är också en fråga, men vad ska man göra åt de primära material som finns kvar? Rent allmänt det finns också en idealiserad syn av natur. Så det är rätt så stora kritik som kommer från olika ämnen, samhällsvetenskaperna, teknikvetenskaperna och naturvetenskaperna som pekar på att det kanske är en viss teoretisk naivitet bakom idén om att kunna bygga eviga materiella cirklar.
Närmare, det finns väldigt många kritik mot cirkulär ekonomi som kommer från avfallsvärlden. Avfallsvärlden är samtidigt väldigt intresserade, väldigt så anhängare av cirkulära lösningar. Den har jobbat med det väldigt många gånger och den bilden som jag visar nu är exempel på det som man inte vill ha. Även om man kan göra väldigt mycket av det som finns. Det är mycket av plasten och metall som man ser på bilden. Samtidigt som avfallsvärlden har visat väldigt tydligt pekat på ett visst antal problem med cirkulär ekonomi. Bland annat, den första frågan. Cirkulär ekonomi säger till exempel att man ska få avfall att försvinna. Men vad menas med det? Kommer det att avfall att försvinna på en gång? Eller ska det försvinna genom att det tas hand om och vid nästa steg? Vad menas med att avfall ska försvinna? Är det så att vi har pratat om ett försvinnande vid varje steg eller vi pratar om ett bättre sätt att ta hand om befintlig avfall? Och då i så fall, om det är en fråga om att ta bättre hand om befintlig avfall, hur kan man göra med problem med insamling och behandling? Det är någonting som avfallsvärlden har jobbat väldigt mycket med och vet hur svårt det är med behandling av avfall. Det är väldigt svårt att ta hand om avfall för att undvika bland annat spridning och nedgradering av materialet. Men till exempel finns farligt avfall. Farligt avfall är någonting som inte bör cirkuleras vidare, som ska tas bort just från cirkulariteten. Cirkulär ekonomi behöver svara om frågor om farligt avfall och de olika ämnen. Till exempel asbest är en typisk produkt som man inte vill ska cirkulera vidare. Så en del saker bör cirkulera, andra saker bör inte cirkuleras. Och det är någonting som cirkulär ekonomi behöver svara på. Och sedan, vi har sett varje gång som det har kommit nya teknologier, nya produkter och till exempel senaste på raden finns nanoprodukter. Det är massa nya typer av avfallsprodukter som dyker upp hela tiden. Bara lite senare efter att de har släppt ut på marknaden. Och cirkulär ekonomi behöver svara inte bara till dagens men även till framtida avfallstyper. Och den frågan här, kan det vara så att man behöver ha någon slags form av begränsning på vad som man får släppa ut på marknaden? För enligt principen är det som inte går att cirkulera om bör inte släppas ut. Därför annars om man har inget stopp när det gäller att utsläpp av produkter och tjänster som genererar avfall som inte går att ta hand om, så har man fortsatt i praktik på det linjära. Cirkulär ekonomi är väldigt mycket fokuserad på återvinning, men det är ingenting nytt. Återvinning har varit någonting som har funnits väldigt lång tid. Och det finns mycket tydliga exempel på återvunnet och återbruk långt bak i mänsklighetens historia. Här finns också en väldigt idealiserad bild av återvinning. När man inte tar hänsyn till kontaminering och inte minst till energiåtgången. Återvinningen kan vara extremt energikrävande. Återigen ställs cirkulär ekonomi inför frågan om varifrån kommer energi som kommer få hjulet att snurra. Och cirkulär ekonomi också missar väldigt mycket avfallet i form av CO2 eller all den energi som har förbrukats. Vi tenderar att glömma att energiproduktion genererar väldigt mycket avfall i form av CO2. Och då måste man ha en idé om att en mycket rent form av energiförsörjning. Och då är även frågan om vad ska vi göra av all den infrastruktur som producerar energi, den befintliga infrastruktur som producerar karbondioxidintensiva energi, men även en infrastruktur som inte gör det, som till exempel solpanelerna. Så där finns även en fråga om inte bara vilket slags energi som produceras, men även vad ska man göra av energiinfrastrukturen. Även detta är någonting som cirkulär ekonomi behöver svara på. Och man glömmer att idag det är väldigt många ekonomiska aktiviteter som är byggda kring att det är normalt och billigt att producera avfall. Det är väldigt många industrier som just är byggda kring att man ska producera saker och ting för engångsbruk. Engångsbruk betyder inte att man använder en gång som till exempel plastbestick vid en picknick. Men att till exempel den skärmen som jag tittar på just nu är en engångsbruk föremål. Den är inte tänkt att det ska kunna plockas isär. Det är inte tänkt att det ska kunna återanvändas. Även om
vissa skickliga entreprenörer visar att man kan åtminstone återanvända det delvis av den. Men det är inte riktigt tänkt så. Det är väldigt många ekonomiska aktiviteter som är just byggda kring att det är billigt och normalt att slänga produkten efter en kort tidsbruk. Telefonindustri till exempel, mobiltelefonindustri är ett exempel på sånt. Så det finns en väldigt förenklad syn på avfall. Ett annat problem med cirkulär ekonomi, och jag kommer att lyfta så på det viset 3 teman, är skala. Och det är där som Matilda har redan kommit in i detta. Hur stor ska cirklarna vara? Ska vi prata om cirklarna som är för hela jorden? Som gäller för Europa, som vi ser i mitten på bilden, eller Skandinavien, eller Malmö där jag befinner mig? Det är en väldigt stor fråga. Ska det vara det cirkulär ekonomi som något slags globalt eller regionalt ekonomisystem? Med regionalt så menar jag såväl en region som till exempel Skåne där jag befinner mig just nu, eller regionalt som Europa som region. Eller ska det vara någonting som är mycket mindre? Kommer det att vara någonting som är på byskala? Ska det vara någonting som är på kvarterskala? Eller ska det vara någonting... Hur stor ska cirkeln rent skalmässigt? Hur stora cirklar ska vi rita? Och det som är väldigt problematiskt är att idag många värdekedjor är globala, även om en del av den kan vara väldigt lokalt. Och även de lokala kedjor är väldigt ofta beroende av globala värdekedjor. Och sedan hur ska ekonomiska ojämlikheter inom dessa system hanteras? Därför det blir olika former av tillgång till den här till cirkulära lösningar. Och hur ska det hanteras? På samma sätt, cirkulära affärsmodellen. Man har pratat om cirkulära affärsmodellen, men hur ska de addera till en cirkulär ekonomi? Hur är det så att olika företag kan väl sträva efter att bygga cirkulära lösningar och cirkulära affärsmodellen? Men innebär det att om man har många olika företag som arbetar med cirkulära affärsmodellen, kommer det att leda till en cirkulär ekonomi? Där det finns ett antagande att en sån summa av cirkulär affärsmodell kommer att leda till en cirkulär ekonomi. Men det är inte säkert att det finns en cirkulär optimering om man har på samhällsnivå, om man har en cirkulär optimering på företagsnivå. Och det är samma sak återigen om man kommer på en skala ännu mindre på cirkulära produkter. Och om man cirkulära produkter innebär det att ska alla produkter vara helt cirkulära, eller ska det vara delar av produkter som är cirkulära, eller ska det vara vissa produkter som är cirkulära medan andra är linjära? Detta är praktiska problem som företag som arbetar med cirkulär ekonomi stöter på dagligen. Och cirkulära delar, vad blir det för miljökonsekvenser? Det är en fråga om att det är ändå så en fråga om hur mycket det ska cirkuleras globalt sett. Men det är väldigt otydligt vilka är miljökonsekvenserna och vad blir det för tidsskala? Hur snabba ska cirklar bli? Pratar vi om cirklar som kommer att vara på en skala av några dagar när vi kanske pratar om mat, veckor kanske, eller pratar vi om cirklar som ska vara med decennier om vi pratar om cirkulära byggnader? Och då betyder det också att när vi påstår till exempel att vi bygger cirkulära byggnader idag, att samma principer för hållbarhet och samma principer för cirkularitet kommer att gälla när dessa byggnader kommer till slutet av sitt liv om kanske 50 år eller 100 år. Så det är väldigt många antaganden som man behöver, kan man säga, ta fram över geografiska skalor, tidsmässiga skalor och individuella, företagsmässiga eller samhälleliga skalor. Och för att prata om samhället, den cirkulära ekonomi gör anspråk för att ett samhälleligt projekt. Men det är ändå väldigt otydligt hur det ska implementeras. Hur ska cirkulariteten bli till? En del av diskussioner inom cirkulär ekonomi säger, pratar vi om en framtida cirkulär demokrati eller en cirkulär diktatur? Kommer det att bli så att cirkulär ekonomi måste implementeras med tvång, eller kommer det att förbli implementerat genom individuella val? Hur ska den mätas, precis som Matilda har sagt? Hur ska vi veta när vi faktiskt är på väg till någon form av cirkularitet? Hur ska man göra åt linjära lösningar? Jag tror att det är
Jag tror det är väldigt stor naivitet att tro att fossil ekonomi kommer inte att kämpa tillbaka. Det kommer förmodligen att påstå olika saker och kämpa tillbaka i bakgrunden för att behålla sin ställning. För man ska inte glömma att fossil ekonomi har som styrka att den är rik och den är källa till väldigt stora intäkter och många löner. Så det är en fråga om vad ska man göra åt linjära lösningar. Ska man säga att nu finns det cirkulära lösningar så linjära får inte längre finnas? Kommer att sätta en deadline, säger att ingen linjära lösningar i den industri från 2030 eller 2035 eller 2100? Eller ska man ha den idé om att ett hopp om att cirkulära lösningar kommer att ta död långsamt på linjära lösningar? Det är väldigt otydligt. Hur ska man konsumenterna lockas? Det blir inte nödvändigtvis billigare, enklare och bekvämare. Man har sett till exempel i Sverige ett väldigt stort pedagogiskt projekt när man har lyckats från 1994 att få invånarna i Sverige att sortera sitt avfall i ett ökande antal fraktioner. Och även om man kan idag från avfallsvärlden beklaga att en del avfall är felsorterat, man kan också se att det är väldigt många som har lärt sig att göra och sortera rätt, och det är bara att resa utomlands för att se vilken skillnad det är. Här man lyckas med detta. Men hur kommer det att gå med cirkulära lösningar? Kanske med folk som inte äger det mesta som de använder och måste vara väldigt försiktiga med hur de använder dem. Det är en väldigt stor skillnad om man äger till exempel den tröja som man bär eller om man till exempel lånar den, i frågan om hur man ska hantera den. Det är långt ifrån säkert att konsumenterna är beredda att ge upp den här bekvämlighet som äganderätt ger rätt möjligheter till. Det är väldigt bekvämt att äga, och mycket av dagens konsumtion bygger just på bekvämlighetsprincipen. Och det är långt ifrån säkert att cirkulära konsumtion blir lika bekvämt. Hur kommer vi att få konsumenterna som har möjlighet att rikta sin konsumtion precis som den vill och som är på jakt efter bekvämlighet, att överge just den här ideella bekvämlighet? Och vad blir de sociala konsekvenserna? Blir det gigjobb åt alla? Därför en del av cirkulär ekonomi är just baserad på gigjobbet med reparationer och cirkulariteten som byggs till exempel genom att man tar saker och ting tillbaka. Det finns väldigt stora sociala konsekvenser, och om jag lite provocerande pratar om gigjobb åt alla, det är därför mycket av jobbet, mycket av den synen som vi har på arbetet är baserade på en traditionell industriellt samhälle som är linjärt. En cirkulär ekonomi förmodligen förutsätter andra typer av arbete och ett annat förhållningssätt gentemot arbete. Och inte minst behöver äganderätten att reformeras. Och då pratar vi om en grundläggande institution i vårt samhälle. Vad betyder att äga i en cirkulär ekonomi? Kommer vi så att vi är hyresgäster hos materialet? Att vi hyr rätten till att använda materialet under en viss tid från ett företag? Och då vad betyder det att man köper någonting om man inte äger den till fullo? Det kanske när det gäller hållbarheten och de stora mål för hållbar utveckling som cirkulär ekonomi också har fått kritik. Den kommer med en löfte att cirkulär ekonomi ska vara väldigt hållbart, att det ska vara för miljön. Men dess miljöeffekter är väldigt omtvistade. Det är långt ifrån säkert att alla cirkulära lösningar har positiva miljöeffekter. Och där finns en väldigt stor behov att kanske särskilja mellan cirkulära lösningar med positiva miljöeffekter från cirkulära lösningar med negativa miljöeffekter. Och där finns ett behov till just att mäta cirkulariteten och mäta miljöeffekterna av cirkulariteten. När det gäller EU till exempel, cirkulariteten är presenterad som ett sätt att gynna tillväxten. Det är ett väldigt tydlig tillväxtpolitik, men samtidigt som tillväxten är väldigt starkt ifrågasatt. Hur vet man att den tillväxten är bra för miljö? Hur vet man av till exempel den energi som behövs för att ge bränsle och den här tillväxten kommer att vara tillräckligt rent för att slippa, kan man säga, underminera eventuella andra miljövinster?
Det också som är väldigt intressant är att tittar man på de dokument, särskilt de dokument som föregick 2014 och 2015 förslag från EU. Att cirkulär ekonomi är väldigt starkt förankrad också i en tanke kring nationella säkerhet, regionala säkerhet. Att EU ur vissa kritiska materialen är svårare och svårare för EU att få tag i och kommer från länder som man inte nödvändigtvis vill vara beroende av. Det finns en nationell säkerhet och regional säkerhetsproblematik bakom cirkulär ekonomi när vi pratar på varför den Europeiska unionen stödjer den. Och det är just att säkra tillgång till kritiska material. Och detta är en dimension som har väldigt lite att göra med miljö och egentligen rätt så lite att göra med, kan man säga, tänkandet kring cirkulariteten och att bygga ett hållbart samhälle. Det är att göra om någon slags form av säkerhetstänkandet. Och det, om man tittar på företag, det är något som har slagit med länge, är att de företag som är oftast väldigt intresserade av cirkulär ekonomi, det är just företag som har väldigt hög genomströmning, väldigt hög volym av genomströmning. Till exempel IKEA och H&M i Sverige, som är två företag som är typisk, kan man säga, hög omsättning av stighetsföretag. Och de är intresserade av cirkulariteten. Däremot företag som kanske satsar på väldigt långsiktiga produkter, möbelföretaget som satsar på möbler som kan vara över 100 år. Jag har en sån skåp hemma, en sån byrå som är över 100 år gammal. Företagen som har ett mycket mer långsammare produktion, omsättning, har kanske inte samma behov till att prata om cirkulariteten. Så det är rätt så intressant också för långsiktiga företagsstrategi. Hur rimligt är det att som långsiktig företagsstrategi att se till att produkterna kan snurra 100 gånger? Kan det vara hållbar? Är det kanske inte bättre att tänka på att det ska snurra en gång istället? Så det finns många frågor som inte riktigt får sin svar. För blir det någonting som är bättre för konsumenter? Blir det någonting som är bättre för etik? Blir faktiskt den cirkulära konsumtionen mer etisk? Det är en fråga som jag tycker saknas helt från diskussionen kring cirkulär ekonomi. Diskussion om till exempel ojämlikheter i världen. Kommer den cirkulära ekonomin göra någonting och de enorma skillnader som finns mellan utvecklingsländerna och industriella nationerna? Det är en del frågor som är ofta förekommande när vi pratar om ekonomisk politik, när vi pratar om företagsutveckling, men som verkar försvinna helt med cirkulär ekonomi. Det är en tydlig politisk agenda. För gäller EU, det är agenda för industriell policy, för miljöpolicy och för säkerhetspolicy. För företag, det är en fråga om att säkerställa tillgång till råmaterial, ett sätt att främja innovation, att skaffa sig konkurrensfördelar och en långsiktig tillväxt. Men frågan om den här politiska agenda, hur det förhåller sig till hållbarheten som är en central argument för den cirkulära ekonomin. När det är knappast tvingande. När det är 100% kompatibel med dagens ekonomi. Och retoriken tillstrås inte särskilt revolutionerande. Det vill säga, vad blir det för en politisk agenda när det linjära är möjligheten att vara kvar och fortsätta? Det är det som är den grundläggande frågan. Är att här har man lanserat den cirkulära ekonomi som ett alternativ till hållbarheten. Under någon slags antagande att den cirkulära ekonomi kommer att utkonkurrera det linjära. Men det finns väldigt lite som tyder på att det kommer att ske. Åtminstone på kort sikt. Så vad kan vi lära oss? Vilket slags kunskapsäpple kan vi ha av detta? Jag tror att vi behöver vara mer tydliga med vad som menas med cirkulärt. Visa med cirkeln. Jag tror det är att lura sig själv att tro att avfall ska kunna försvinna. Därför avfall är någon slags konstant. Så fort som vi gör någonting så uppstår avfallet. Sedan man kan göra olika saker av det. Men idén om att få avfall att försvinna är någonting som strider mot alldeles för mycket. För många lärdomar. Cirkulariteten behöver inte nöja sig med materialet. Det behöver ta även hänsyn till energiproduktionen och konsumtion som social praktik. Det är det folk gör med sin konsumtion.
Det är ett politiskt projekt och det kanske bör just erkännas som ett politiskt projekt och inte ett tekniskt ekonomiskt projekt. Och då i så fall det är en fråga om att just utsätta den här politiska projekt för en politisk debatt. Och vi skulle kunna ställa oss frågan, vilka tidsmässiga perspektiv pratar vi om? Vår generation, vår och nästa generation, 3 generationer framåt? Är det tillfälligt? Är det övergångslösning? Är det någonting som ska vara permanent? Och vilka geografiska skalor? Vem kommer att innefattas av det här politiska projektet? Därför den geografiska skalor också kräver att om det ska vara en demokratisk cirkulär ekonomi som ska vara på en stor geografisk skala så måste man även ge röster till folk som är långt borta. Och det är kanske ingenting som är en direkt beredskap för. Och ställa kanske helt enkelt fråga vem gynnas, vem missgynnas. Därför det är en social förändring. I en social förändring finns det vinnare och finns det förlorare. Men det kanske är en viktig sak och det kanske är någonting som för mig räddar trots allt det cirkulära ekonomiprojektet för, kan man säga, en hållbar framtid tänkandet. Är att cirkulär ekonomi gör något väldigt starkt påstående och visar att det material är viktigare för en global förvaltning än dagens pengar. Cirkulär ekonomi pekar väldigt tydligt att det materialet, att till syvende och sist, hållbarheten är en materiell fråga. Det är en fråga om vilket material vi släpper ut, vilka material vi använder, till vilka ändamål. Det är en fråga om vilka är de negativa effekter av de material som vi använder. Och den cirkulära ekonomi är väldigt tydlig. Cirkulär ekonomi för mig är mycket mer en materiell cirkulationsmodell än ekonomi. Och på det viset den pekar väldigt tydligt att vad vi gör för material idag och vad vi möjliggör för användning av material imorgon är viktigare än dagens pengar utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Och jag tror att just den här fokus kring materialiteten är kanske det största bidraget av cirkulär ekonomi. Så jag tackar för uppmärksamhet och välkomna frågor. Tack så mycket. Tack så mycket, RV. Det är inte bara jag som har tyckt det här har varit väldigt intressant att lyssna på. Frågorna har strömmat in. Men innan vi går över till dem så ska jag bara kort säga, Helena Nilsson heter jag och jobbar på Hållbar utveckling Skåne och är med och arrangerar det här seminariet. Vi spelar in det här seminariet, vilket kan vara bra att veta om ni behöver lämna lite tidigare. Länk kommer finnas på CradleNets hemsida. Men nu går vi till frågorna. Och jag läser den första frågan för dig, Arjen. Cirkulär ekonomi kopplas ofta direkt till materialflöden. Men för att materialflödena ska bli hållbara, inte bara cirkulära, måste även de övriga försörjningsflödena vara cirkulära. Flödena av vatten, näring och till viss del även energi är minst lika viktiga som materialflödena, men glöms ofta bort i samtalet om den cirkulära ekonomin. Varför pratar vi inte om samhällets alla grundläggande försörjningsflöden i den cirkulära ekonomin? Material, vatten, näring och energi på ett integrerat sätt. Vad har du för tankar där? Jag håller med. Absolut. Jag nämnde energi. Jag tycker att det är väldigt viktigt att öppna vatten. Det borde jag ha gjort. Jag är väldigt tacksam för detta. Och rent allmänt, det är en fråga om alla sådana sammanvävda materiella flöden som gör livet möjligt. Jag har inget svar till varför man pratar om detta, förutom att det kanske är så att det finns inte lika starka ekonomiska intresse bakom att främja, kan man säga, att ge en röst åt dessa flöden som det finns ekonomiska intresse för att ge en röst åt materiella flöden. Idag så det finns väldigt tydligt att ett visst antal företag har väldigt stort intresse att se till att man bygger upp cirkulära materiella flöden därför de har svårt att fortsätta få tag i material på billigt sätt. Tänk till exempel på produkter som bomull. Det är totalt illusoriskt att tro att vi skulle kunna få tag i 10 gånger mer bomull. Men med företag som arbetar mycket med bomull och som har ett långsiktig utvecklingsplan på att växa med faktor 10 så måste man ha andra lösningar för att få tag i materialet. Och då bygger man till exempel demonstrationsanläggningar när man visar för kunder hur man kan ta hand om gamla textiler, tvätta och sedan återvinna fiber. Ni får väl gissa vilket företag jag pratar om.
Så det är väldigt tydligt att det finns starka ekonomiska intressen för att etablera cirkulära materiella flöden. Jag har inte sett liknande starka intresse för vatten. Jag är på det viset väldigt tacksam för den frågan. Men det är alldeles korrekt. Ja, så mitt svar är att det finns inte lika mycket pengar att cirkulera vattenflödena, men kanske någon form av, kan man säga, någon slags ny uppgift för de olika kommunala vattenföretag som har hand att ta hand om den vatten som vi använder. Vattnet är kanske inte så dramatiskt kritisk i Sverige, men man ser redan ur vissa regioner i Europa, England till exempel kring London, många regioner i Spanien som lider av hydrostress, vattenbaserad stress. Så ja, absolut, ge mer röst åt vatten och kanske försöka att visa att en cirkulär användning av vatten är livsavgörande. Så tackar mycket för frågan. Tack. Går vi vidare. Någon sa en gång att cirkulär ekonomi är jättebra och vi behöver implementeras, men att det bara skjuter fram problemet med 50 år. Vad menar man med det? Ja, det är precis som att vilja segla fram till horisonten. Den flyttar sig med samma hastighet som man själv seglar. Man når aldrig dit. Det är så att det finns en benägenhet rent allmänt när vi pratar om hållbarhet att skjuta upp och säga ja men det är långsiktigt mål. Vi har tagit första steg och därmed sagt att vi har gjort vårt. Det är i forskningsvärlden då det kallas för resan-metaforen, där man framställer hållbarhetsarbete som den ständiga resan. Vilket gör också att man är aldrig ansvarig för framgång eller för misslyckandet. Framförallt för misslyckandet. Man kan alltid säga att men vi är på gång. Vi har tagit de första steg. Och då kan man eventuellt då beropa någon slags påhittat kinesisk ordspråk och säga alla långa resor börjar alltid med ett steg eller liknande saker. Så det är någon form av idé om att vägra ta ansvar för dagens ordning genom att skjuta upp till positiva resultat 2030, 2050, 2060. Samtidigt är det så att kunna prata om en, kan man säga, omvälvande samhällsförändring här och nu ikväll, någon slags form av 24 timmars systemförändring är absolut orealistisk och fullständigt inte ens utopisk men dystopisk. Så det finns en viss anledning att prata om att det är någon form av långsam utveckling, men det finns också en risk att genom att hela tiden peka på långsiktigt framåt så inte behöver ta ansvar. De politiker som säger idag ja men vi har ett mål att uppnå den resultatet 2060 och Kina kom med en stark deklaration att den ska vara karbonfri 2060. Men dagens ledare vet mycket väl att kommer inte att kunna behöva ta ansvar för en sån beslut, därför vid det läget är han och de allra flesta som med honom som har beslutat om detta döda. Så det är absolut korrekt. Så det är därför det är säkert en väldigt viktig idé att man sådana typ av etappmål och återigen, precis som Matilda sa, ett möjlighet till att mäta för att se hur långt har vi kommit, hur långt har vi inte kommit och kanske redan nu förbereda oss för en tydlig kalender för utfasning av linjära lösningar som är definitivt oönskvärda. Det kanske är den fråga som man måste lyfta fram. När ska vi sluta? När ska vi sluta med linjära lösningar? När kommer det att bli stopp, definitivt stopp för elektroniska produkter som inte går att plockas isär? Så jag tror att återigen det är en väldigt bra fråga att just lyfta fram den här, kan man säga, horisonten. Tack. Vi har många frågor så vi går vidare. Jag ska korta ner svaren. Bottnar mycket av kritiken mot cirkulär ekonomi i en rädsla och ovilja att inse storleken i det samhällsomvälvande paradigmskifte som vi människor måste genomföra för att överleva? Kan du ta det en gång till?
Bottnar mycket av kritiken mot cirkulär ekonomi i en rädsla och ovilja att inse storleken i det samhällsomvälvande paradigmskifte som vi människor måste genomföra för att överleva? Jag skulle säga att kritiken kommer från två håll. Dels från det hållet, det vill säga ungefär som folk som säger nej, men ungefär som klimatförnekarna. Som menar att nej, det finns inget problem för klimat som ett sätt att bevara, kan man säga, dagens bekvämlighet. Men jag tror inte att den kritik mot cirkulär ekonomi är särskilt stor. Jag tror att den kritik kommer mer från folk som tycker att det är intressant med cirkulär ekonomi, men vill gärna peka på att man ska inte nöja sig med någon slags form av förenklad och naiv syn på cirkulär ekonomi. Att lyfta fram kritik som just sätt att peka på saker och ting att tänka på, och inte minst när det gäller beslutsfattandet. Så jag tror inte så mycket att den kritik mot cirkulär ekonomi, annars är det väldigt enkelt. Om man inte tycker om det, man kan bara ignorera det. Den är inte så pass dominerande i det politiska diskursen att man måste ta ställning mot den om man inte tycker om det. Det är bara att vara tyst. Så det tror jag inte, men jag tror däremot definitivt så att det är mycket omfattande samhällsförändring som krävs för en övergång till cirkulär ekonomi. Och där finns en underskattning över omfattning av den här förändringen. Jag tror bland annat att saker som ett förändrat äganderätt och att man överger principen av bekvämlighet när det gäller konsumtion. För att det två exempel är väldigt stora samhällsförändringar. Då rör vi oss för ägande och konsumtion. Det är stora saker. Tack. Hur tänker man sig återanvändning när produktkrav och krav på egenskaper skärps över tid? Exempelvis i samband med offentlig upphandling av leksaker och möbler. Leksaker och möbler, särskilt möbler, är ett område där många aktörer jobbar väldigt mycket. Det är väldigt mycket på att säkerställa cirkulära input till möblerna. Och därför är det också en viktig sak. Att bygga cirkulära produkter baserade på, kan man säga, aldrig använda. Men jungfrulig material är inte en bra lösning. Så för att gälla möbler så är det väldigt mycket. För att gälla leksaker har jag inte lika bra koll. Men för att gälla möbler så det finns väldigt många som prövar och erbjuder lösningar. Och jag vet också att när det gäller offentlig upphandling så en hel del kommuner börjar införa ett cirkulärt tänkande i sin upphandling. Nu är det väldigt svårt därför lagstiftning om offentlig upphandling är väldigt, kan man säga, förankrat i ett linjärt tänkande. Den är förankrad i en idé som har väldigt mycket att göra med att främja konkurrens och hindra korruption. Precis som det har varit väldigt svårt med upphandlarna lyckas få in till exempel krav kring miljö och delvis också kring sociala villkor. Jag tror att kommunerna kommer väldigt snabbt kunna lyfta fram krav kring cirkulariteten, och jag vet att många gör det. Jag nämnde Helsingborg till exempel. Helsingborgs stad gör det definitivt. Malmö gör det också. Det är två kommuner som jag har varit i kontakt med. Ingen fel om alla övriga. Men däremot, där har vi ett viktigt sak. Vi har en lagstiftning som inte är cirkulär i sitt tänkande. Vi har en lagstiftning som har anammat på uttalat sätt linjära principer. Och att komma ifrån den lagstiftningen inte är möjligt, därför just lagstiftarna ser till att man ska inte göra det. Så där finns ett behov till tänkandet kring en anpassning. Till exempel finns många saker som är problematiska med produktansvar till exempel, som att göra med, pratar vi om leksaker, nu vet jag inte riktigt hur mycket omfattande, men leksaker så det är väldigt mycket saker och ting som kommer i kontakt med barn. Det måste vara väldigt höga krav på säkerhet, och då gäller det att kunna sälja någonting som är i form av garantier så att det är användningsbart. Och det är inte bara att återanvända. Så jag vet att bland annat fråga kring garantier och säkerhet av produkter. Befintlig lagstiftning är definitivt anpassad till nya produkter, förstagångsprodukter, och inte återbruk och återanvändning. Men jag vet att kommunerna jobbar med den, så jag passar lite grann bollar till andra specialister. Tar vi nästa fråga. Blir det inte svårt att förhålla sig till kritiken mot cirkulär ekonomi när det är så många olika sätt att beskriva vad det är?
Finns det en vedertagen definition som vi egentligen kan förhålla oss till? Det finns en artikel som har listat 114 definitioner och som har fått väldigt stark genomslagskraft. Jag tror att man skulle kunna säga att kanske istället för att alla ska förhålla sig till samma definition, jag tror att de som gör anspråk för att vara cirkulära ska berätta vilken definition de har. Det är min visa med cirkel. Visa mig vilken cirkel ni har i tankarna, vilken cirkel ni bygger. Visa mig hur ni stänger cirkel, på vilket sätt. Och sedan upp till var och en sedan att bedöma om detta är cirkulär nog eller inte. Därför det är ändå så att en grund till just cirkulärekonomins dynamismen är just att den är mångsidig, att det finns olika sätt att förstå. Och på det viset att visst är det problematiskt, kanske teoretiskt, att det inte finns en definition. Men å andra sidan, rent praktiskt, det öppnar för väldigt många olika initiativ som kan tillsammans bygga någon slags form av kritisk massa av initiativ. Så det är inte bara ett problem att det är många olika definitioner. Så jag förhåller sig kritik till detta. Jag tycker att kritik, åtminstone den kritik som jag försökt lyfta fram här, är rätt så generisk. Att till exempel en naiv syn på avfall, ett behov att ta hänsyn till skalor, tidsmässiga och rumsmässiga skalor. Och också att se det cirkulära ekonomi som ett politiskt projekt. Och därmed börja ställa frågan, vem kommer att få rätt att bestämma över detta? Vem gynnas och vem missgynnas? Är rätt så generiska. Men mitt svar till definitionerna, jag skulle vilja ha tydligare bevis. Inte bara kalla sig för cirkulär, men ja, visa mig cirkel. Jag är beredd att tro det mesta, men jag vill gärna att jag ska förklara för mig. Bra svar. Nästa fråga. Du sa att fokus ligger på återvinning, men är det inte mer avfallstrappan man ska fokusera på? Det är två olika saker. Avfallstrappan, för de som inte är insatt, säger att det är ledande princip för en organisering av avfallshanteringen inom Europeiska unionen om minst 20 år. Säger att deponi är det sämsta alternativet, återvinning av energi är lite bättre, återvinning av material är lite bättre, återbruk är lite bättre och bäst är förebyggande av avfall. Så det är klart att utifrån ett avfallspolitik så det finns en idé om att man ska försöka alltid klättra upp längs med avfallhierarki upp till de högre steg. Men de facto när man tittar på vad folk pekar på när vi pratar om cirkulär ekonomi, de facto är det väldigt många som pekar på återvinning. Och det finns kanske en väldigt god anledning till det, som är att efter att vi har använt en sak och reparerat den och kanske blivit av så att någon annan äger det och använder några gånger, så det är bara återvinning som återstår. Det vill säga att saker och ting åldras. På något sätt, och detta är min personliga övertygelse, återvinning är någon slags form av gräns. Vi kommer till den punkten när det finns ingenting annat än att återvinna. Så det är därför att återvinning är alldeles central för cirkulariteten. Men under tiden är det så att återvinning är väldigt ofta det exemplet som man lyfter fram när man pratar om cirkulariteten. Det är de exempel som företag lyfter fram. Det är fortfarande rätt så få företag som har lyckats bygga upp cirkulära affärsmodeller och cirkulära produkter. Och det är därför att mycket av dagens fokus kring cirkulära lösningar hanterar just om återvinning. Men det finns kanske en god anledning till att betona återvinning också. Men det är lite olika tidsperspektiv här. Tack. Tycker du att definitionen av cirkulär ekonomi ska innefatta delningsekonomi som en självklar del, eller ska vi prata om cirkulär ekonomi och delningsekonomi som två separata begrepp? Återigen, om delningsekonomi ska vara en del av cirkulär ekonomi, visa med cirkeln. Jag tycker det är väldigt problematiskt att infalla delningsekonomi. Som jag nämnde tidigare, ska vi betrakta hela hyresrättsmarknad som en del av cirkulär ekonomi enligt principen att någon hyresgäst bor i ett hus och sedan efter en viss tid lämnar den tillbaka. Det är någon slags form av cirkularitet därför det går tillbaka till ägaren. Ja, det tycker jag att det är väldigt tveksamt syn på, eller kan man säga, det är att vigdas begreppet cirkulär ekonomi väldigt mycket. Jag tycker att delningsekonomi får väl visa
för mig väldigt tydligt på vilket sätt delningsekonomi är cirkulärt. På vilket sätt till exempel Airbnb. På vilket sätt Airbnb skulle vara cirkulär mellan klassisk uthyrning av bostäder inte är det. Sådana typ av andelslägenheter som man kunde köpa på 80-talet när man kunde köpa en fast vecka långt ut i solen under soligt ställe. Jag tycker att delningsekonomi har gjort sig lite lätt att vid behovet åberopa sin cirkulär karaktär utan att visa på vilket sätt den är cirkulär. Så svaret är nej, absolut inte att delningsekonomi är ett, kan man säga, gratis inträdesrätt till cirkulariteten. Jag tycker att den behöver visa på vilket sätt den är cirkulär. Och jag skulle passa på vilket sätt den bidrar till hållbarheten också. Därför när vi pratar till exempel om Airbnb, där visar till exempel på vissa ställen hur den är gynnat en överturismen som är varken socialt eller ekologiskt hållbart. Så jag tycker att delningsekonomi kommer undan kritiken. Men jag kan inte gå så mycket, jag har inte studerat den lika mycket. Men jag tycker att det är också ett begrepp som behöver utsättas för ett systematisk granskning. Nej, delning är inte nödvändigtvis cirkulärt. Tack Gabriel. Den här timmen har gått väldigt fort. Och nu är klockan redan 9:30. Vi har rätt många frågor kvar här. Och när vi pratade innan Nervia så förstod jag det som att du hade tid att stanna en liten stund till om vi hade många frågor. Ja, det stämmer. Då fortsätter vi en stund till och ni som måste avvika nu kan se RV svara på resterande i alla fall ett gäng frågor till på den här filmen som vi kommer länka till på CradleNets hemsida. Och jag tackar alla de som har lyssnat fram tills nu men som behöver gå vidare. Ja, jag håller med. Jag också. Tack så mycket för att ni var här. Så fortsätter vi andra som har möjlighet en stund till. Ska vi se här var vi var i frågelistan. Och då har vi en kommentar. Jag håller helt med RV i det han framför. Ytterligare en aspekt som jag tänker på är att cirkulär ekonomi kommit att betraktas som ett mål, inte som ett verktyg för att nå hållbarhet. Det är, tror jag, en bidragande orsak till att begreppet hanteras på det okritiska sätt det görs idag. Har du någon kommentar? Ursäkta, otypisk eller otydligt? Okritiska sätt som det görs idag. Har du någon kommentar där? Jag tycker att det är väldigt intressant. Det är precis så att cirkulär ekonomi har blivit någon slags mål i sig. Men det är typiskt också av dem, kan man säga, cirkulära mål. Man skulle kunna även säga att hållbarhet har blivit ett mål i sig. Men det är det som jag skulle vilja innefatta med att lyfta fram det politiska dimensionen av cirkulär ekonomi. Om vi ska ha en cirkulär ekonomi, varför? Ska vi ha en cirkulär ekonomi för att säkerställa till exempel en hög levnadsstandard? Ska vi ha en cirkulär ekonomi för att göra det möjligt för framtida generationer att ha tillgång till material som vi håller på att förbruka i ett hållbar takt? Ska vi ha cirkulär ekonomi för att till exempel skapa en mer rättvis samhälle? Så det tycker jag att på något sätt det är viktigt. Problemet om man bara betraktar cirkulär ekonomi som ett mål är att man avpolitiserar den och gör bara någonting som är självklart, någonting som är odiskutabelt, som man ingenting kan sägas emot och som ska eftersträvas på ett okritiskt sätt. Medan jag tycker att det finns väldigt många anledningar till att ställa frågor, bland annat vem gynnas, vem missgynnas och varför ska vi ha cirkulariteten? Ska vi ha cirkularitet för till exempel sysselsättningen? Ska cirkulariteten vara ett sätt att minska arbetslösheten eller ska cirkulariteten vara ett sätt att utjämna regionella skillnader inom EU? Men det är rätt så grundläggande frågor, det vill säga när vi pratar om cirkulariteten som ett politik, vilken slags anknytning? Ska vi bara anknyta oss i industriell politik? Kommer att vara cirkulariteten ett sätt att rädda de till exempel europeiska industrier från att läggas ner eller flyttas till exempel utanför EU? Eller kommer cirkularitet vara ett sätt att göra EU till ett mer hållbart delen av världen trots en väldigt hög nivå av
materiell och energikonsumtion. Jag tycker definitivt när det gäller kopplingen mellan cirkulär ekonomi och hållbarhet, så tycker jag att cirkulär ekonomi behöver visa sin hållbarhetstänkandet. Och jag tycker att det finns ett poäng i synnerhet som behöver få svar på vilket sätt den här orientering av cirkulär ekonomi mot tillväxt, den här idén att cirkulär ekonomi ska vara någonting som gynnar tillväxt, på vilket sätt den här tillväxtorientering är kompatibel med hållbarhet. Därför även de mest entusiastiska anhängare av cirkulär ekonomi menar att man ska ändå hela tiden pumpa in råmaterial som är jungfruligt. Att i en tillväxtperspektiv, det går inte att bara tänka sig att material kommer att snurra allt snabbare. Det finns ett behov till energi, det finns ett behov av ny material. Och huruvida detta är kompatibelt med hållbarhet eller ens till exempel ett bidrag till hållbarhet tycker jag behöver visas. Så betraktar man någonting bara som ett mål i sig så är man avpolitiserat. Jag tycker att det är centralt att man ska just politisera processen, diskussion kring dessa mål. Vi ska ha cirkulär ekonomi, ja. Till vad? Till att säkerställa de företagsstrategier av företag som är beroende av inköp, av input från icke förnybara källor? Eller ska vi ha cirkulär ekonomi för att göra den delen av världen mer hållbar för den generation som kommer att leva vid 2100? Då har vi en person som gärna vill att du ska förtydliga vad gigjobb är för någonting. Det är sådana jobb, de människor som är klädda i rosa på sin cykel eller sin moped som serverar mat, som får bara betalt från den tiden de hämtar det till den tiden de levererar den, som bevakas av ett ständigt system via GPS, som saknar arbetskontrakt, men som förnyar arbetskontrakt för varje gång de tar en pizza eller en hamburgare eller en paket godis och sedan kör det vidare. Sydsvenska Dagbladet har haft en serie artiklar om just Foodora, eftersom det är företaget som de har skrivit om, och arbetsvillkor där. Det är till exempel folk som, det kan vara till och med översättare till exempel, eller olika människor som jobbar med text som får betalt per ord och bara för det ordet och under den tiden som de jobbar. Det kan vara leverans, det kan vara folk som är jämt och ständigt bara får betalt. Många inom kultursektor jobbar efter gigjobbet, det vill säga det kommer därifrån ursprungligen. De bara får betalt för den inspelning eller den konsert som de spelar musik eller agerar. Och idén med gigjobbet är syftar till arbete som inte är stabila, som inte är omringade av den klassiska arbetskontraktet, även som är så pass korta, vi kan inte ens prata om tillfälliga arbete för flera månader, men som är minuter, det vill säga att man förnyar kontraktet varje minut, som till exempel Uber-förarna. Och det som är intressant är att väldigt många av lösningar som presenteras som cirkulära just vilar på att man har sådana typer av superflexibla arbetskraft som är beredda till att hjälpa materialet att ta ett varv till, komma tillbaka till producenterna och omorganiseras. Så det finns en interface mellan, kan man säga, gig-ekonomi och cirkulär ekonomi som är, kan man säga, underbetonad. Men det är, kan man säga, det är företagsekonomer med intresse för arbetsfrågor i mig som pratar här. Hoppas att svaret var bra. Det finns en väldigt bra bok om gigjobbet. Det på engelska, det heter The Precariat. Det finns tillgängligt, hela boken finns tillgänglig på nätet. Författarna gjorde det öppen. Från Guy Standing. Har vi nästa fråga. Tack. Helt relevant att lyfta kritiken mot allt för yvig användning av begreppet cirkulär ekonomi. Och förstås svårt att definiera det exakt. Jag tänker skillnaden mellan linjär och cirkulär ekonomi är att tillåta ekonomin att öka samtidigt som man minskar uttaget av jordens resurser. Men jag ser mest försök att titta på avfall och cirkulariteten i sig. Vore det inte bättre att fokusera mer på att minska mängden nya resurser in? Korrekt. Och det är därför att
det är den frågan om vad vill vi göra just för cirkulär ekonomi. Det är rätt mycket av den idén om cirkulär ekonomi har varit att försöka att få materialet och saker och ting att snurra. Men man har inte pratat så mycket som att ifråga det som kallas i facktermer det kallas för extraktivism, det vill säga det kommer från extraction när man tar saker och ting ut ur jordens skorpa och sedan använder det. På något sätt vi har velat, vår ekonomi har vilat mycket på extraktivism, det vill säga vi har tagit ut material, vi har tagit ut malm, vi har tagit ut metall, vi har tagit ut olja och så vidare. Man har extraherat detta från jorden och sedan använt den och sedan efter man använt det grävt ner den, eventuellt eldat upp med den. Och det finns ingen diskussion inom cirkulär ekonomi om varifrån kommer kan man säga den nya, det jungfruliga. Jag hatar det ordet men jag har ingen bättre översättning på svenska. Vi pratar annars om primärmaterial. Det finns ingen större diskussion om varifrån kommer det primärmaterialet. Samtidigt som det är klart att en cirkulär ekonomi med en ökande befolkning och även med stabil resursanvändning behöver hela tiden nya input. Varifrån kommer dessa input komma? Vad är förhållande mellan extraktivism av primärmaterial och cirkulär ekonomi? Det är en diskussion som jag saknar väldigt mycket. Pratar vi då i så fall om cirkulär ekonomi som ett sätt att hantera ett nedväxtparadigm istället för en tillväxtparadigm? Absolut. Men det är inte alls den inriktning som den Europeiska unionen har i sina kan man säga styrande dokument. Den Europeiska unionen, men även Kina innan detta och alla de aktörer som jag nämnde i början, det vill säga Kina, Europeiska unionen, World Economic Forum och så vidare. Alla aktörer ser cirkulär ekonomi som en tillväxtparadigm. Men man absolut ingenting som hindrar till att man skulle göra cirkulär ekonomi som ett väg till ett mindre användning av råmaterial, absolut. Men det är inte alls en inriktning som kan man säga diskussion om cirkulär ekonomi har tagit idag. Så jag håller med den frågan om att detta är en central fråga. Det är där också en poäng med att behålla en viss flexibilitet kring cirkulär ekonomi för att kunna kanske omorientera detta. Det kommer från en kretsloppstänkandet som kommer från en idé om rätt så stabil ekonomi. Kretsloppstänkandet och sådana steady state economy, sådana stabil ekonomi är kraftigt kan man säga förenade. Så det finns för mig väldigt tydliga möjligheter att knyta cirkulär ekonomi till ett mer stabilt tänkande. Men det är som sagt det är inte alls den inriktning som förespråkarna för cirkulär ekonomi lyfter fram. Det är bara att läsa EUs sida om cirkulär ekonomi. Det är för EU tydligt en tillväxtstrategi. Tack Arve. Vi satsar på att sluta 10 i, så en sista fråga hinner vi med innan vi avslutar. Vilka progressiva krafter och möjligheter ser du för en ekonomisk och socialt jämlik cirkulär ekonomi? Eller ska vi kasta hela begreppet på soptippen? Vad säger du? Att kasta hela begreppet soptippen skulle jag att kasta ekologiska tänkandet på soptippen. Och det sa jag direkt nej. Det är därför det finns en del saker kring cirkulär ekonomi som cirkulär ekonomi har anammat och tagit till sig. Som kommer från ett rätt så lång tradition om just om hur ska människa förhålla sig till sin omvärld. Är du kvar Lena? Plötsligt försvinner du från min skärm. Ursäkta. Idén om att slänga hela begreppet är en idé också att slänga idé om att vi är en del av en värld när vi behöver ta hänsyn till varifrån saker och ting kommer och vad de tar vägen efter vi är färdiga med dem. Och jag tycker att utifrån ett ekologiskt principen vi kan inte bortse från detta. Nu är du tillbaka. Vi kan inte bortse från kan man säga behovet att veta varifrån saker och ting kommer och vart de tar vägen. Att slänga hela cirkulär ekonomitänkandet, om det är slänga idén om cirkulariteten av någon slags, det är som sagt det är slänga hela idén om att behöva ställa sig just dessa frågor och var vi befinner oss och hur vi förhåller oss till vår omvärld. Det är ändå det grundläggande princip mellan ekologi. Ekologi är läran om hur vi förhåller oss till vår omvärld. Så
jag tror att det finns kanske saker och ting som vi behöver ifrågasätta kraftigt inom cirkulär ekonomi, och jag försöker lyfta fram en viss antal frågor. Men att slänga, kan man säga, hela cirkularitetstänkandet skulle innebära för mig att slänga ett väldigt stort tankearv som är viktigt för, tror jag, för vår överlevnad. Inte som individer, men åtminstone som social gruppering. Tack Arve. Trots att vi har en mängd frågor kvar så behöver vi avrunda här. Vi i den här gruppen som har planerat det här seminariet kanske får ta oss en funderare på om vi ska göra en uppföljare. Eftersom det verkar finnas ett stort intresse av den här diskussionen. Men... Ursäkta Elena, när jag nämnde att jag har då gått igenom alla dessa artiklar, så därför jag håller på att skriva en artikel som jag kommer också att se till att det kommer att bli en open access artikel. Det kommer att bli en sån vetenskaplig artikel som kommer att bli open access. Nu är det så att vår arbetsdeadline är mycket längre än bland annat pressen och sånt. Så vi pratar om några månader. Men den artikel, så fort som den är färdig och tillgänglig, kommer att se till att du får ta del av den, och du kommer att kunna länka den i Cradle to Cradle. Vi kommer också att försöka se till att skicka det till cirkulär ekonomidelegationer och andra viktiga aktörer, det vill säga att göra det tillgängligt. Det kommer att bli skriven enligt akademiska prosa. Men vi har i tanken att göra en text som ska vara läsbar och läsvärd för fler än, kan man säga, akademiska nördar som annars brukar intressera sig för akademiska tidskrifter. Så där finns en text, men det kommer att dröja några månader. Då länkar vi till den på samma ställe som vi kommer länka till den här filmen. Så gärna. Jättebra. Men med det så avslutar vi den här morgonen. Det kommer ta ett litet tag innan filmen hamnar på hemsidan. Den ska redigeras och sådär. Men så småningom så kan ni titta eller tipsa andra som kan tänkas vara intresserade. Men då säger vi tack för oss, och stort tack till dig Arve för en mycket intressant... Tack så mycket för att ni bjöd mig in. Det är fantastiskt som forskare att kunna få prata om sin forskning på det viset, på lång tid, utveckla, svara på frågor. Det är ett privilegium som inte så ofta ges oss. Tack så mycket. Tack så mycket.